Hej, här kommer den första av några videor där jag ska prata om kondensatorer så som de presenterar och används i fysik B på gymnasiet. Kondensatorer är en av de viktigare och mest grundläggande kretsarna som man använder i elektriska kopplingar, elektriska kretsar och sådär. Och det de gör är på sätt och vis att de lagrar upp laddningar i sig och sen släpper iväg dem om man låter dem göra det. Som små batterier ungefär. Men jag tänkte börja med det här första videon, så jag tänkte bara prata om vad kondensatorer är för någonting. Inte räkna någonting eller sådär. Jag tänkte börja med att visa en bild på hur kondensatorer ofta ser ut i skolan. Det här är någon form av demonstrationskondensator. Det är inte så de ser ut. Man använder dem i kretsar i vanliga fall. Det här är en jättestor historia som inte är speciellt effektiv och sådär. Men det man gör, nu ska vi se här, jag ska scrolla ner lite grann så vi kan se varifrån bilden kommer också. Det är faktiskt rätt viktigt det här med upphovsrätt och sånt där. Nu ska vi se. Jag har vit färg, det kanske inte är helt lyckat. Ta svart färg istället. En kondensator fångar laddningar, lagrar upp laddningar tillfälligt. Och man kopplar in, jag tror att den här, man kopplar in sladdar här genom det här lilla hålet till någon form av spänningslåda eller sådär. Vi kan låtsas att det här är en spänningslåda här nere. Här har vi en schyssta spänningslåda. Så, där har vi den. Här har vi plus och här har vi minus i två stycken uttag. Och så sätter man in en sladd till plus här. Och man sätter in en sladd till minus här. Sådär. Och det som kommer hända då är att vanligtvis, eller så här, nu har vi någon form av krets kan man tycka, men du ser här har vi tomrum mellan två stora plattor här. De här är runda, syns inte riktigt, vi ser dem rakt från sidan, men de är runda plattor. Och då kan vi tycka, vi har ingen sluten krets, det kommer inte gå någon ström. Det är nästan sant. Har man en kondensator så kommer det gå en ström under en kort stund. För att den här stora plattan på den här sidan kommer fånga upp laddningar. Positiva laddningar. Den här kopplat till plussidan. Så den här plussidan kommer försöka trycka ut positiva laddningar. Och de kommer börja lagras här på plussidan av kondensatorn. Den här kondensatorn har ingen skillnad mellan två sidor. Men många moderna kondensatorer har skillnad mellan plus- och minussida. Men nu har vi kopplat in plus hit så då kommer positiva laddningar där. Och på samma sätt så kommer det negativa laddningar här. Man brukar säga att de negativa laddningarna här kommer från att de dras hit av de positiva laddningarna. Det är väl lite grann en sanning med modifikation. Allting hänger ihop för vi har negativa laddningar liksom som går härifrån och ut hit också. Du vet att säkert att elektroner är negativt laddade. Så det som händer egentligen förmodligen är att det går elektroner hit och det blir ett underskott på elektroner här. Men det spelar mindre roll. Effekten av det hela är att vi får ett överskott på positiva laddningar här. Och ett underskott på positiva laddningar här. Och den här spänningskällan kommer att fortsätta trycka ut positiva laddningar här. Ända tills vi har så mycket positiva laddningar att den liksom, elektriska potential. Det finns som de här positiva laddningarna blir så pass bra. På starkare sammans att de håller tillbaka någon mer ström. Och då stannar hela den här strömmen. Och i det här fallet skulle det säkert ta, jag vet inte, högst en sekund. Kanske liksom en millisekund eller någonting sånt. Så är den här uppladdad så mycket det går. Så att under en väldigt kort stund så har vi en ström som går här. Ja, nu fick jag vit penna över kanske. Ja. Väldigt kort stund så har vi en ström som går här. Och en ström som går in här då för att det blir negativa laddningar. Då försvinner positiva laddningar in i genom den här sladden in i laddan. Under en kort stund, jag skriver här ström. Oj, oj. Ström endast en kort stund. Endast en kort stund. Stund, jag påstår fel till stund här. Så, ström endast en kort stund. Jag brukar kalla den strömmen för uppladdningsström för att det är den som laddar upp kondensatorn. Och här händer sen en intressant grej. Om vi skulle ta bort den här spänningskuben, den här spänningskällan och koppla sladdarna någon annanstans. Då kommer vi ha
ström som rusar ut från den här. De positiva laddningarna kommer gå ut genom den här sladden, genom en lampa eller vad vi kopplar in. Och sen runt lampan och in i den här änden, om vi sluter kretsen genom en lampa. Och där kommer det också då gå ström under en väldigt kort stund, millisekund eller någonting sånt. Förmodligen kommer inte lampan börja lysa för att den här kondensatorn är för dålig på att fånga laddningen. Men teoretiskt sett så skulle den börja lysa om vi bara hade tillräckligt bra ögon att titta med. Eller så. Det är väl det. Två saker till som är värda att nämna. Vi får alltid lika många positiva laddningar på ena sidan som vi har negativa laddningar på andra sidan. Lika mycket positiv laddning här som negativ laddning där. Det är värt att skriva upp. Alltid lika mycket plus på ena sidan plus som minus, skriver jag. Spara på text här. Alltid lika mycket plus som minus. Det är nummer ett. Så att om du får, säg, 2 nanokulomb med laddning på den här sidan, eller 3 kulomb, du får ha hur stora kondensatorer du vill, så får du minus 2 nanokulomb här eller minus 3 kulomb på minussidan. Nästa sak som jag tänker säga innan vi är klara här är att om vi har, säg, 14 volt som driver på den här spänningen, den här strömmen från början, så kommer det fortsätta gå ström här tills vi har en spänning här emellan som också är 14 volt. Ska vi se, jag kan skriva det här. 14 volt. Så att spänningen mellan de här plattorna är 14 volt. Och varför det, kan man fråga sig. Ja, det kan man tycka är lite magiskt, men det är inte alls magiskt egentligen. För att den här strömmen kommer pusha på. Här har vi 14 volt som försöker pusha på positiva laddningar in i den här plattan. Och det kommer han fortsätta göra så länge potentialen här är lägre än 14 volt. För då kommer det finnas en spänningsskillnad mellan den här änden av sladden och den här änden av sladden. Eller den här änden av sladden, beroende på hur man ser det. Och så länge det finns en spänningsskillnad så kommer det gå ström genom den här ledaren och pusha in fler laddningar. När det blir precis 14 volt så kommer det här stanna av. Skulle det bli mer än 14 volt, om jag hade 16 volt här, så skulle de här laddningarna vara bättre på att trycka bort positiva laddningar än vad den här är. Så då skulle strömmen börja gå åt andra hållet. Så att jämvikt får vi när det är 14, eller lika mycket spänning mellan de här plattorna i kondensatorn som vi har som driver på spänning, eller driver på ström in i kondensatorn. Och då stannar strömmen. Ja, det var det. Innan vi slutar för den här gången så tänkte jag visa hur kondensatorer ser ut i kretsar idag. Här har vi ett antal exempel på det. Alla de här bilderna kommer från Wikipedia. Tack för Wikipedia, de är snälla. Ni kan se att de är ganska mycket mindre. Här har vi grejer som är någon centimeter stora och kanske 2. Sådär. Och det finns kondensatorer som är mycket mindre än så också. De är inte lika effektiva. Och vad mer kan man säga? Det finns kondensatorer som är rätt stora också. Och då mycket effektiv. Men vanligtvis har man ganska små kondensatorer. Man behöver inte speciellt mycket ström för det. Eller mycket kondensatorer för det. Det var väl det. Oh, en sak till. Vad man har kondensatorer till. Nu ska vi se. Nu scrollar jag tillbaka hit. Och så tar jag vit penna. Vad har man kondensatorer till? Oops. Vad har man dem till? Vad har man dem till? En grej man kan ha dem till är som små batterier. Som jag sa, de lagrar upp laddningar. Och sen kan släppa iväg dem. Om man tar bort den intryckande spänningen, eller vad man ska kalla det för. Och det är en bra grej. De är väldigt ineffektiva som batterier. Men ibland behöver man inte mycket ström, utan man behöver bara ha någonting som kickar igång någonting annat, jag vet inte. Och då är det bra. Små batterier. Små batterier. En grej som är ganska viktig, tycker jag, som jag tycker är intressant, är att kondensatorer spärrar likström. Som vi hade där. Nu gick det lite långt. Vi laddar upp en kondensator och det går i ström ett kort tag, men sen stannar den. Det betyder att om vi kör likström där spänningen
är samma hela tiden så kommer strömmen att stanna. Och det gör den ganska fort vanligtvis på någon millisekund eller sådär. Och det är intressant. Det är ganska användbart. Däremot hade vi haft växelström så hade det varit en annan grej. Men det ska vi inte gå igenom i den här delen av kursen. Så det är en sak som kondensatorer är bra till. Spärra växelström. Likström. Likström. Spärra likström. En sak till som kondensatorer är väldigt användbara för är att jämna ut spänning. Om vi hade den här kondensatorn här, vi driver på med 14 volt och sen så har vi kanske en sladd som går ut här också och driver någonting annat. Om den här spänningen plötsligt skulle sjunka och gå ner till 12 volt så skulle den här kondensatorn börja pusha ut positiva laddningar och liksom jämna ut skillnaden som blir när den här spänningen sjunker. Och det kan vara jättebra ibland när man vill ha en stabil spänning. Så det är värt att skriva upp. Jämna ut strömmar. Jämna ut spänning skriver jag. Jämna ut spänning. Egentligen är det bättre att säga att det stabiliserar. Så jag skriver en parentes. Stabilisera. Och sen finns det en massa andra saker också. Och mer. Men det ska vi inte gå igenom nu. Det här är en tillräckligt lång video. Jag försöker hålla de här max 10 minuter. Men jag tror jag har dragit över redan. Så kan det vara. Introduktion till kondensatorer. Vad är värt att veta om kondensatorer? De används till sådana här saker. Små batterier. Spärra likström så att man inte kan få likström att gå igenom kretsar där det inte ska finnas likström. Jämna ut spänning så att man får en stabil och jämn fin spänning. Och massa andra saker också. Det är värt att veta. När man har en kondensator så kommer det att koppla in spänning på den så samlas det plusladdningar på ena sidan och alltid lika många minusladdningar på andra sidan. Under en kort stund så kommer det gå en ström, en uppladdningsström som laddar upp den här kondensatorn. Sen kommer den stanna. Och det gör den när spänningen mellan de här sidorna i kondensatorn, de här två plattorna kallas de för. Det här är en platt kondensator, never mind. När spänningen mellan de två sidorna i kondensatorn är lika stor som den drivande spänningen i kretsen. Så stannar strömmen och vi har ett visst antal laddningar på ena sidan och lika mycket minusladdningar på andra sidan. Kondensatorer ser ut typ så här i verkligheten och typ så här i skolan. Det var det. Vi ses i nästa video. Hej!